Lektion 1. Tekniska förutsägelser. Futurism och teknik är så fascinerande ämnen, men några förutsägelser om framtida teknik. Verkligen. Jag tror att artificiell intelligens kommer att fortsätta att omforma vårt dagliga liv. Och med det kommer etiska överväganden som samhället måste navigera i. Exakt. AI kan öka effektiviteten, men det väcker också oro när det gäller jobb. Så, vilka andra tekniska framsteg förväntar du dig? Jag förutser en betydande utveckling inom förnybar energiteknik. Det låter lovande. Det kan i hög grad bidra till att bekämpa klimatförändringarna. Ja, och framsteg inom bioteknik kan revolutionera vården. Det verkar som om framtiden rymmer både spännande innovationer och betydande utmaningar, eller hur? Lektion 2. Ekonomiska skillnadstrender. Trenderna i ekonomisk ojämlikhet mellan nationer är häpnadsväckande, tror du inte? Ja, det skapar betydande hinder för global utveckling och stabilitet. Klyftan ökar och det verkar accelerera på många ställen. Det är verkligen nedslående när vi tar hänsyn till tillgängliga resurser. Hur tror du att vi kan överbrygga denna växande klyfta? Lösningar kan inkludera rättvis handelspraxis och skuldförlåtelse för utvecklingsländer. Ja, och internationellt samarbete är avgörande för att hantera ekonomiska skillnader. Så, tror du att utbildning spelar en viktig roll för att hantera ojämlikhet? Visst, att utbilda samhällen utrustar dem med verktygen för att skapa förändring. Lektion 3. Invandringspolitiska förändringar. Förändringarna i invandringspolitiken över hela världen är ganska anmärkningsvärda, eller hur? Eller hur? Verkligen! Det återspeglar förändrade attityder till globalisering och migration. Ja, och vissa nationer blir mer restriktiva, medan andra är mer välkomnande. Det får en att undra över effekterna på samhällen och ekonomier. Absolut. Vad tror du är de viktigaste faktorerna som driver dessa förändringar? Ekonomiska förhållanden och säkerhetsproblem spelar säkert en viktig roll. Det är sant, men det är viktigt att erkänna den mänskliga aspekten av invandring också. Exakt. Politiken bör balansera nationella intressen med humanitära hänsyn. Så, hur kan individer förespråka rättvisa invandringspraxis? Lektion 4. Farmaceutisk etik. Läkemedelsföretagens etik inom global hälsa är ett spännande ämne, eller hur? Verkligen. Det väcker frågor om vinst kontra patientvälfärd. Ja, särskilt i regioner som saknar tillgång till viktiga mediciner. Det är frustrerande att bevittna livräddande läkemedel prissatta utom räckhåll för många. Hur tror du att dessa företag kan balansera vinster med etiska överväganden? De borde prioritera öppenhet och investera i prisvärda lösningar. Det låter rimligt. Dessutom kan samarbete med regeringar förbättra tillgången. Absolut. Så, tror du att konsumenterna kan påverka dessa företag? Visst, informerade konsumenter kan driva efterfrågan på etiska metoder. Lektion 5. Effekterna av naturkatastrofer. Miljökatastrofernas inverkan på globala samhällen är häpnadsväckande. Håller du inte med? Ja,
Det är sammanslående att se samhällen kämpa för att återhämta sig. Varje katastrof verkar förvärra befintliga sårbarheter, eller hur? Verkligen. Det framhäver behovet av bättre beredskaps- och motståndskraftstrategier. Vad tycker du bör prioriteras i katastrofinsatserna? Jag tror att samhällsengagemang och lokal kunskap är avgörande element. Ja, det ger invånarna möjlighet att effektivt bidra till återhämtningsinsatser. Så, tror du att klimatförändringarna bidrar väsentligt till frekvensen av dessa katastrofer? Absolut. Att ta itu med klimatförändringarna är absolut nödvändigt för att mildra framtida risker. Lektion 6. Ungdomsaktivism. Ungdomarnas roll i politiska rörelser ökar. Har du lagt märke till det? Visst. Ungdomar är allt mer högljudda om de frågor de bryr sig om. Det verkar som om sociala medier förstärker deras röster på global skala. Verkligen. Det är inspirerande att se unga aktivister leda kampen för förändring. Men tror du att de står inför några utmaningar i dessa rörelser? Ja, de stöter ofta på skepsis från äldre generationer. Vad tror du kan överbrygga generationsklyftan? Samarbetsinitiativ mellan ungdomar och erfarna ledare kan främja förståelse. Det låter lovande. Hur kan vi stödja ungdomsaktivism ytterligare? Lektion 7. Demokratins framtid. Det föränderliga landskapet för demokratiskt styre är ett ämne av stor betydelse, eller hur? Visst, det väcker frågor om framtiden för globala politiska system. Ja, med ökande auktoritarism i olika regioner är det ganska oroande. Det är nedslående att bevittna urholkningen av de demokratiska värdena i vissa länder. Hur ser du att tekniken påverkar demokratins framtid? Det kan både öka öppenheten och även innebära utmaningar, till exempel felinformation. Exakt. Väljarengagemang måste anpassas till dessa nya landskap. Så, vilka strategier tror du kommer att stärka de demokratiska processerna? Att främja medborgarutbildning och uppmuntra deltagande är viktiga steg framåt. Lektion 8. Teknisk reglering. Har du lagt märke till regeringarnas senaste försök att reglera stora teknikföretag? Ja, det verkar som om teknikjättarna är under mer granskning än någonsin tidigare. Verkligen. Det påminner mig om ordspråket: med stor makt kommer stort ansvar. Exakt. Men ibland undrar jag om lagstiftare verkligen förstår tekniken de reglerar. Det är en giltig punkt. Den tekniska innovationstakten överträffar ofta lagstiftningsprocesserna. Ja, och här är vi kvar och gissar hur de framtida reglerna kommer att se ut. Jag antar att det är en balanseringsåtgärd som främjar innovation samtidigt som konsumentskyddet säkerställs. Exakt. Vad tror du kommer att bli nästa stora fråga inom teknisk reglering? Jag misstänker att dataskyddsproblem kommer att stå i centrum när människor blir mer medvetna. Lektion 9. Situationen i Afghanistan. Den pågående situationen i Afghanistan är ganska oroande, eller hur? Det är det verkligen. Det är hjärtskärande att se den kamp som så många människor möter. Absolut. Den humanitära krisen verkar ha förvärrats sedan talibanernas övertagande. Ja, och effekterna på kvinnors rättigheter är särskilt alarmerande.
Helt rätt. Utbildning och möjligheter för kvinnor har minskat drastiskt. Det får dig att undra hur det internationella samfundet kommer att reagera på lång sikt. Verkligen. Det verkar finnas en känslig balans mellan diplomati och humanitärt bistånd. Exakt. Man kan bara hoppas på en ljusare framtid för det afghanska folket. Jag håller helt med. Men de afghanska medborgarnas motståndskraft är verkligen beundransvärd. Lektion 10. Automatisering och jobb. Framtiden för arbete i en automatiserad värld är ett fascinerande ämne, skulle du inte hålla med? Absolut. Jag undrar ofta vilka typer av jobb som fortfarande kommer att finnas inom en snar framtid. Tanken på att robotar tar över våra jobb är både spännande och något skrämmande. Ja, det känns som att vi lever i en science fiction-film, eller hur? Verkligen. Men nya möjligheter kan också uppstå genom denna förändring. Helt rätt. Utbildning och omskolning kommer att vara avgörande för arbetskraften. Exakt. Arbetsgivare och lärare måste samarbeta för att förbereda framtida arbetare. Så förväntar du dig en minskning av jobbmöjligheterna när automatiseringen ökar? Jag tror att det kommer att utvecklas. Vissa jobb kan försvinna, medan nya områden kommer att dyka upp. Lektion 11. Mångfald och inkludering. Ansträngningar mot inkludering i olika nationer har fått fart nyligen, eller hur? Väldigt mycket så. Det är uppmuntrande att se att många organisationer prioriterar mångfald. Absolut. Att uppnå verklig inkludering kan dock vara ganska komplicerat. Ja, det kräver mer än bara politik. Det kräver också ett kulturellt skifte. Exakt. Hur tror du att organisationer kan främja sådana förändringar effektivt? Att delta i öppna dialoger och utbildning kring mångfald kan vara effektfullt. Rätt. En konsekvent utvärdering och anpassning av mångfaldsinitiativ är också avgörande. Tror du att vi är på väg i rätt riktning? Jag hoppas det. Framstegen kan vara långsamma, men varje steg räknas. Lektion 12. Handelssamtal. Har du någonsin funderat på hur globala handelsavtal formar internationella relationer? Det är faktiskt ganska spännande. De kan antingen bygga broar eller väcka spänningar. Exakt. Ibland verkar det som om länder förhandlar som barn som slåss om leksaker. Du är perfekt. Komplexiteten kan ibland vara underhållande, men ändå förbryllande. Och låt oss inte glömma det speciella språk de använder. Det är som om de försöker förvirra oss. Det känns verkligen så. Men i slutändan kan dessa avtal förbättra ekonomiska band, eller hur? Ja, samtidigt som det ibland orsakar friktion över tullar och handelshinder. Så, tror du att globala handelsavtal är mer fördelaktiga än skadliga totalt sett? Jag tror att de har potential för betydande fördelar, förutsatt att de är utformade på ett rättvist sätt. Lektion 13. Icke-statliga organisationer och humanitärt bistånd. Har du funderat på de icke-statliga organisationernas roll i krishanteringen? Ja, de är ofta de osugna hjältarna som ger omedelbar lättnad under nödsituationer. Verkligen. Deras smidighet och lokala kunskap kan göra en värld av skillnad. Men finansiering kan ofta vara en betydande begränsning, eller hur? Absolut.
Att säkra fortlöpande stöd i turbulenta tider är en utmaning. Ändå kan deras ansträngningar leda till långsiktiga utvecklingsinitiativ, eller hur? Ja, hållbara program kan hjälpa till att återuppbygga samhällen. Så tycker du att samarbete med regeringar är avgörande för framgång? Det är viktigt. Partnerskap kan förstärka sin inverkan enormt. Lektion 14. Mat för eftertanke. Har du någonsin funderat på varför vissa länder har matbrist medan andra har ett överflöd? Det är en ganska förvirrande fråga, verkligen. Jag undrar ofta hur vi effektivt kan skicka överskottsmat från en region till en annan. Det handlar inte bara om överflöd. Distributionslogistik är en kritisk utmaning. Till exempel, transport av lättfördärvliga föremål kräver specialiserade anläggningar. Absolut. Dessutom kan lokal infrastruktur avsevärt hindra processen. Föreställ dig att du försöker flytta gods över trasiga vägar. Det är ett recept på katastrof. Och hur är det med politikens roll i matdistributionen? Politik kan starkt påverka jordbrukspolitiken och subventionerna, vilket gör det ännu mer komplicerat. På tal om komplexitet, har du hört talas om matöknarna? Jag har. Det är områden med begränsad tillgång till prisvärd och näringsrik mat. Rätt. Det är förvånande att i en värld med så mycket mat, vissa människor fortfarande blir hungriga. Lektion 15. Kulturanslutning. Har du märkt hur kulturella skillnader kan leda till missförstånd? Ja, det är fascinerande och ibland ganska underhållande. Att noggrant observera olika seder kan få en att känna sig som en detektiv i ett kulturellt fall. Verkligen. Jag hälsade en gång felaktigt en kollega med ett handslag när hon förväntade sig en båge. Det måste ha varit besvärligt. Men det är de ögonblicken som lär oss värdefulla lektioner. Det är sant. Att förstå kulturella normer kan lindra felkommunikation. På tal om felkommunikation hörde jag en underhållande historia om någon som blandade ihop ordet gåva med gift på ett främmande språk. Åh, herregud. Det låter som ett recept på katastrof. Eller intressant festhistoria. Ja, humor kan ofta överbrygga klyftan mellan kulturer, eller hur? Lektion 16. Vatten är viktigt. Vattenrättigheter har blivit ett hett ämne nyligen, eller hur? Verkligen. Det verkar som om en grundläggande nödvändighet inte borde vara så komplicerad. Du skulle tro det. Ändå saknar många fortfarande tillgång till rent vatten. Det är ganska alarmerande. Vattenbrist kan leda till allvarliga konsekvenser för samhällen. Rätt! Vissa hävdar att det är en mänsklig rättighet, medan andra ser det som en vara. Den skillnaden i perspektiv komplicerar saken ytterligare. Dessutom överskuggar industriell vattenanvändning ofta personliga behov. Exakt. Det är ofta en kamp mellan jordbruksbehov och personlig konsumtion. Har du stött på begreppet virtuellt vatten? Lektion 17. Dialoger om diplomati. Diplomatiens roll för att upprätthålla global fred verkar underskattad nu för tiden, eller hur? Absolut. Medan vi ofta hör om konflikter överskuggas ansträngningarna för att lösa dem ofta. Ja, dessa diplomater är som fredsninjor, arbetar outtröttligt bakom kulisserna. Vilken humoristisk beskrivning. Ändå är det sant. De jonglerar mästerligt relationer mellan nationer.
Och låt oss inte underskatta dialogens kraft. Kompromiss kräver ofta kreativa förhandlingar. Verkligen. Kommer du ihåg den tid då en mindre handelstvist löstes över en gemensam måltid? Ja. Det är en perfekt illustration att ibland, att bryta bröd kan bryta hinder. Mat har verkligen ett otäckt sätt att främja fred och dialog. Och hur är det med konsten att övertala? Det är viktigt i den offentliga diplomatin. Lektion 18. Gröna innovationer. Har du någonsin tänkt på hur grön teknik formar vår framtid? Det är ett spännande koncept, särskilt med tanke på det pressande behovet av hållbara lösningar. Exakt. Innovationer inom miljövänlig teknik verkar dyka upp nästan dagligen. Ja, det får en att undra om vi snart kommer att ha flygande cyklar som drivs av solenergi. Vilken nyckfull tanke! Men i verkligheten gör förnybara energikällor betydande framsteg. Verkligen. Dessutom kan grön teknik ha stor inverkan på industrier som jordbruk. Absolut. Föreställ dig gårdar som använder vertikala trädgårdstekniker som sparar utrymme och resurser. Det skulle vara en spelväxlare för stadsområden, särskilt. På tal om stadsområden, har du observerat hur smarta städer integrerar teknik? Lektion 19. Rättvisa för alla. Begreppet social rättvisa får fart globalt, tror du inte? Verkligen. Det verkar som en avgörande tid för förespråkande och medvetenhet. Ja, det är viktigt för rörelser att få röster och synlighet i dagens samhälle. Absolut. Med teknik är det lättare än någonsin att öka medvetenheten om orsaker. Har du sett effekten av sociala medier på dessa rörelser? Det kan förstärka röster och mobilisera grupper snabbare än konventionella metoder. Exakt! Ändå är det viktigt att se till att budskapet förblir tydligt och fokuserat. Verkligen. Advocacy är mer effektivt när alla är på samma sida. På tal om sidor, har du läst om hur litteratur påverkar social rättvisa? Lektion 20. Navigera på öppet hav. Sjöfartssäkerhet har blivit ett kritiskt problem i dagens värld, eller hur? Det har det verkligen. Med piratkopiering och territoriella tvister är vattnet ganska tumultartat. Exakt. Det är nästan som om havet har blivit ett slagfält. Ganska underhållande, om en allvarlig metafor. Piratkopiering låter som något ur en film. Ändå är det en skarp verklighet för många nationer. Stora vatten utgör enorma utmaningar för säkerheten. Ja, att säkerställa säker passage för handeln är avgörande för globala ekonomier. Och länder måste samarbeta för en effektiv sjöfartsstyrning, eller hur? Absolut. Det kräver samarbete och delat ansvar för att skydda sjövägarna. Intressant nog spelar internationell rätt också en avgörande roll för att definiera territorialvatten. Lektion 21. Krishantering. Flyktingkrisen är ett pressande problem globalt, eller hur? Verkligen. Det kräver omfattande strategier för att ta itu med de utmaningar som fördrivna individer står inför. Ja, det är ganska komplext. Det finns så många faktorer som spelar in. Många verkar förbise det faktum att flyktingar ofta söker ett bättre liv,
inte bara säkerhet. Rätt. Tillgång till utbildning och sysselsättningsmöjligheter är avgörande för deras integration. Har du sett några innovativa program som syftar till att hjälpa flyktingar att bosätta sig i nya samhällen? Ja. Många initiativ fokuserar på kompetensutveckling och språkutbildning, vilket är avgörande. Det är underbart att se samhällen öka för att stödja dessa individer. Absolut. Solidaritet kan bana väg för förståelse och acceptans. Lektion 22. Tro i dialog. Har du lagt märke till den ökande betydelsen av interreligiös dialog i det moderna samhället? Absolut. Det är viktigt för att främja förståelse mellan olika religioner. Verkligen. Det är ganska spännande hur olika övertygelser kan främja samtal snarare än konflikter. Ja, dialog är ett kraftfullt verktyg för att överbrygga luckor och skingra missförstånd. Har du stött på några engagerande interreligiösa initiativ i ditt samhälle? Jag har. De inkluderar ofta kulturella evenemang som främjar ömsesidig respekt och uppskattning. Det är anmärkningsvärt hur delning av traditioner kan skapa en gemensam grund. Till exempel, utbyte av semesterfirande kan föra samman olika trosuppfattningar. Ja! Det skapar en öppen atmosfär för att lära sig om varandras värderingar. Lektion 23. Startup Surge. Uppkomsten av startups på tillväxtmarknader är spännande, tycker du inte? Det är det verkligen. Entreprenörsandan verkar frodas i olika regioner. Ja, och det är uppfriskande att se innovativa idéer komma från oväntade platser. Definitivt. Många unga företagare förvandlar utmaningar till möjligheter. Har du läst om de tekniska hubbarna som dyker upp i städer som tidigare förbises? Ja, de är grogrund för kreativitet och samarbete mellan nystartade företag. Det känns som en minirevolution, eller hur? Helt rätt. Varje startup har potential att störa industrier och skapa jobb. Och socialt entreprenörskap vinner också dragkraft med fokus på samhällsfördelar. Lektion 24. Samarbeta eller stagnera. Har du någonsin undrat hur länder lyckas arbeta tillsammans trots deras skillnader? Det är spännande, verkligen. Det är nästan som att försöka få katter att samarbeta. Exakt! Visste ni att vissa regioner har blivit framgångshistorier i gränsöverskridande samarbete? Jag kan bara föreställa mig. Vilka är några av dessa framgångshistorier? Det finns till exempel Europeiska unionen, där länder samarbetar i olika frågor, från handel till miljöpolitik. Det är fascinerande. Det verkar som om samarbete kan leda till anmärkningsvärda resultat. Men, naturligtvis, att navigera i politiken måste vara en utmaning. Absolut, det liknar att gå på ett rep med hungriga fåglar som cirklar nedanför. Åh kära! Hoppas inte fåglarna drar ner ofta. Det gör de, och det är därför strategisk kommunikation är avgörande. Lektion 25. Skott och strategier. Har du någonsin övervägt vaccindiplomatiens inflytande på internationella relationer? Det är ett ganska tankeväckande ämne. Vacciner som verktyg för globalt inflytande. Vem skulle ha trott? Verkligen! Det är som ett schackspel, men efter där bönderna är små flaskor med livräddande medicin.
Det är en levande bild. Vilka länder deltar i denna diplomati? Tja, länder som Kina och Ryssland har varit ganska aktiva när det gäller att distribuera vacciner till olika regioner, eller hur? Det har de verkligen. Det är som ett lopp till mållinjen, men istället för medaljer tävlar länder om inflytande. Absolut. Och det har väckt debatter om moral och tillgång till hälso- och sjukvård. Ett tveeggat svärd. Säkert. Det är underhållande hur hälsa kan bli ett förhandlingsskepp. Helt ironiskt. Att överväga hälsa helst bör vara en universell rättighet snarare än ett privilegium. Videom. Lektion 26. Early Bird får mötet. Visst måste du vara medveten om betydelsen av punktlighet när det gäller möten. Det kan inte överskattas. Att komma i tid talar mycket om ens professionalism. Verkligen! Vad sägs om att vi sätter det här mötet till 7:00? Jag misstänker att det är avgörande för oss båda. 7 på morgonen. Det betyder att jag måste vakna innan solen bestämmer sig för att pryda oss med sin närvaro. Exakt. Men föreställ dig hur uppfriskad vi kommer att känna oss efter att ha åstadkommit något före frukost. Touched. Jag antar att det låter uppfriskande. Som ett segervarv i gryningen. Helt rätt. Dessutom kommer kaffet att smaka ännu bättre på den tiden. Doften av nybryggt kaffe när solen går upp. Det kan mycket väl vara en magisk upplevelse. Jag skulle kalla det en väckarklocka för framgång i den mest bokstavliga meningen. Lektion 27. Hälsosamma konversationer. På tal om hälsa, har du observerat hur kostvanor påverkar vårt dagliga liv? Absolut. Det är underhållande hur matval till och med kan väcka debatter bland vänner. Verkligen. Nu, om du var tvungen att välja mellan en god biff eller grillad kyckling, vilken skulle det vara? Det är ett tufft beslut. Båda har sitt överklagande. Men jag njuter av en öm biff då och då. Så du är en köttentusiast. Det ger verkligen en flair till din smak. Jag måste erkänna, en välkokt biff kan vara himmelsk. Ändå är grillad kyckling också ett underbart alternativ. Det är sant. Det är lättare och man kan betrakta det som ett hälsomedvetet alternativ. Jag tror dock att det knappast är någon skada att hänga sig åt då och då. När allt kommer omkring i livet för kort för att hoppa över smak. Kunde inte hålla med mer. Balans är avgörande, särskilt när man kan ha en förkärlek för godis också. Lektion 28. Gård till bord. Har du någonsin varit engagerad i bondlivet? Inte personligen, men jag hör att det är en unik upplevelse. Vad sägs om dig? Ja, jag har hjälpt en vän på hennes gård. Jag hjälper till med mjölkning av korna. Hur spännande! Jag tror att det kräver en viss nivå av skicklighet och mod. Det gör det, och det ger också ett ganska träningspass. Har du någonsin provat det? Jag kan bara föreställa mig. Men jag misstänker att jag skulle vara en klumpig hjälpare till en början. Det kräver övning, ungefär som att cykla. Man måste hitta balans. En passande analogi. Tycker du om att arbeta med djur? Absolut. Varje dag ger nya överraskningar. Som när getterna bestämmer sig för att vara busiga. Lektion 29. Perfekt passform. Har du någonsin provat en skjorta som passar så perfekt? Det känns som en andra hud.
Verkligen! Det är som att hitta en skatt mitt i ett hav av tyg. Vilken stil letar du efter? Jag är särskilt intresserad av något avslappnat men ändå snyggt. Kanske en passande skjorta i en livlig färg. Det låter tilltalande. Har du funderat på hur färger kan påverka ditt humör? Absolut, jag läste någonstans att bära ljusare färger kan öka ditt självförtroende. Verkligen. Det kan också få andra att uppfatta dig som mer tillgänglig. Exakt. Jag bar en gång en ljusgul skjorta och alla komplimenterade mig. Du måste ha sett ganska snygg ut. Gult har ett sätt att lysa upp ett rum. Tack! Jag tycker att kläder ska spegla vår personlighet. Lektion 30. Bokningsbekräftelse. Jag vill bekräfta min bokning, tack. Jag heter John Smith och jag gjorde det förra veckan. Visst, jag ska kolla det åt dig direkt. Vilket datum är din bokning för? Det är för denna lördagskväll. Jag kan knappt... Vänta! Jag ser det här. Du har bokat ett bord för 2 klockan 19, rätt? Ja, det stämmer. Finns det något annat jag behöver vara medveten om? Bara att komma lite tidigt om möjligt. Det kan bli ganska upptaget. Det låter klokt. Jag uppskattar tipset. Inga problem. Är detta ett speciellt tillfälle av en slump? Det är verkligen. Jag skulle vilja överraska en vän. Lektion 31. Helgplaner. Jag är glad att vi håller med om att vilken helg som helst kommer att räcka. Vad sägs om den kommande söndagskvällen? Söndag låter perfekt. Har du någon speciell aktivitet i åtanke? Jag tänkte kanske middag på den nya italienska restaurangen i centrum. Jag har hört fantastiska recensioner om det. Deras pasta är tydligen fantastisk. Jag är en pastaentusiast så det verkar som en match gjord i himlen. Likaså. Jag kan redan föreställa mig att vi njuter av läckra rätter. Vill du utforska deras dessertmeny också? Absolut. En måltid utan efterrätt är som en dag utan solsken, tror du inte? Ganska sant. Jag har hört att deras tiramisu är utanför denna värld. Lektion 32. Vandringsäventyr. Hej! Har du någonsin vandrat förut? Ja, det har jag. Jag älskar att vandra. Det är ett så bra sätt att fördjupa sig i naturen. Det är det verkligen. Att gå bland träden och njuta av den friska luften kan vara föryngrande. Verkligen. Dessutom leder vandringsleder ofta till hisnande vyer. Vad har varit din favoritvandringsupplevelse hittills? Jag vandrade en gång en stig med utsikt över ett fantastiskt vattenfall. Synen var helt enkelt magisk. Det låter förtrollande. Vattenfall har ett sätt att fängsla andan. Det gör de. Har du någonsin vandrat en utmanande stig? Jag försökte en gång och låt oss bara säga, det erövrade mig. Lektion 33. Geografiska underverk. Visste du att Australien ligger mellan Stilla havet och Indiska oceanen? Ja, det är fascinerande hur det är ett av de största länderna i världen. Verkligen. Det kallas ofta en ökontinent. Det gör det unikt. Den biologiska mångfalden där är också anmärkningsvärd. Absolut. Från regnskogar till öknar, de har extraordinära ekosystem. Har du någonsin funderat på att besöka Australiens Great Barrier Reef? Jag skulle gärna vilja.
Snorkling där måste vara en surrealistisk upplevelse. Det är det verkligen. De livliga reven och det marina livet är inget annat än fascinerande. Dessutom, Australien har en rik kulturhistoria med sina inhemska samhällen. Lektion 34. Imponerande utveckling. Jag måste säga att jag var verkligen imponerad av den nya utvecklingen i vår stad. Verkligen. Vad fångade din uppmärksamhet specifikt? Den nya parken de har byggt är verkligen fantastisk. Den är så väldesignad. Jag håller med. Landskapsarkitekturen och lekplatsen gör det till en härlig samlingsplats. Och de gemensamma trädgårdarna är ett fantastiskt tillskott. De uppmuntrar hållbarhet. Rätt. Det är underbart att se fokus på grönområden i stadsplanering. Har du provat några evenemang som hålls i parken än? Ja, jag deltog i en gemensam picknick förra månaden och det var fantastiskt. Det låter roligt. Kanske kan vi ordna en liten picknick där själva. Lektion 35. Strandplanering. Jag kan inte vänta på vår strandresa. Har du bekräftat datumen? Ja. Jag har kontrollerat allt och vi är alla redo. Vilket spännande äventyr vi kommer att ha. Har ni planerat några aktiviteter? Jag tänker på beachvolleyboll och kanske en bål på kvällen. Allt låter otroligt roligt. Jag kan inte vänta med att steka marshmallows. Exakt! Det är något magiskt med en brasa vid stranden. Håller med! Låt oss också se till att packa några bra snacks och musik. Låter som en perfekt kombination. Vad ska du ha på dig på stranden? Jag kommer förmodligen att ta på mig mina favoritbadbyxor och en ljus strandskjorta.